Martin Melin, välkommen. Tack. Varför blir du polis från början? Var det en pojkdröm? Nej, jag skulle bli lärare egentligen. Började faktiskt läsa historia på universitetet och tänkte att jag skulle bli historielärare. Men sen efter en vecka så upptäckte jag att det här var ju tråkigt. Det var så jäkla tråkigt. Så då hade jag kompisar som hade sökt in och börjat på polishögskolan. Och som pratade varmt om det. Och då tänkte jag såhär, men vänta lite nu, polis kanske jag ska bli. Och det har jag jobbat innan då som ordningsvakt i 2 år på ett varuhus i Stockholm. Och liksom nosat lite på det här med att hålla ordning och reda. Så då började jag på polishögskolan och trivdes enormt bra. Vansinnigt, alltså jag hittade verkligen hem. Samtidigt hade jag bakhuvudet en plan på att jag skulle bli kriminaljournalist, kriminalreporter. Så att också där tänkte jag att jag går polisutbildningen, jobbar som polis och sen så går jag in på journalistiken och så börjar jag jobba med det. Och det dröjde 10 år innan jag gick in på journalistiken. Jag läste på Popius här i Stockholm, en journalistutbildning. Men jag har inte slutat som polis. Utan jag är fortfarande kvar. Du har ju en del uppdrag i rampljuset också. Vad är det som lockar där? Det finns, alltså jag har aldrig lockats egentligen av rampljuset, utan jag hamnade ju där genom Expedition Robinson. Och det var ju ingen som visste eller fattade eller förstod att på något sätt att medverkan i det programmet skulle leda till att man på något sätt blev en offentlig person. Det hade ju aldrig hänt innan. Så jag hamnade i det egentligen, inte om en slump, men genom det då. Jag menar att det lockar ju för att det fortsätter. Ja, precis. För sen när jag väl hamnade i det, då upptäckte jag så här, men här fick man göra ganska roliga saker. Så egentligen är det inte så mycket det här själva att synas som lockar, utan snarare att man får göra och träffa framförallt intressanta människor. Jag jobbade ett tag redaktionellt ju, inom så att säga, media och tyckte även det var intressant. Så att det är en rolig värld som man får titta in i och liksom vara en del av. Men din chef på polisen måste vara extremt lyhörd då, ombytlig i natur. Jag har haft olika chefer inom polisen som har haft olika inställningar till det här att man är med och syns i tv. Vissa är väldigt bestämda och tycker att är man polis så är man polis och man ska inte göra någonting annat och så är det. Och sen har jag haft andra poliser som tycker så här, Martin, du gör jättebra PR, du är ett bra föredöme för polisen, du visar att vi är mänskliga, att vi finns och att vi just... Så att jag har liksom haft hela skalan kan man säga av chefer. Du har ju sagt att du är en kändispolis så att säga, har ibland varit av positiv, av godo. Har du legat dig i faten någon gång också? Man kan väl säga så här, det är nackdelen med att vara ett känt ansikte för en del och vara polis är ju det att jag till exempel inte kan jobba på span. Jag var på knarkspan ett tag och det funkar inte. Samt att vissa situationer undviker, till exempel åka hem och lämna dödsbud till folk och sådana saker. Så att då tänker jag mig för att nej, här är det inte så bra att de som träffar på mig kanske känner jag mig från ett annat sammanhang. Men annars har jag haft något mer, jag har haft mer nytta av det egentligen i jobbet faktiskt än vad det har varit en belastning. Känner att det är viktigt att du är kvar som polis, alltså att du har en fot i verkligheten kvar. Är det viktigt att behålla det yrket? Jag har ju en fot in i den här så kallade kändisvärlden då, framförallt då genom min fru då. Och det är klart att vara förankrad då i någon slags verklighet som då polisarbetet innebär är ju någonting bra såklart. Men jag tror att det är en sån typ av människa att jag hade nog haft fötterna på jorden och medveten om hur verkligheten ser ut utan att jag hade jobbat som polis. Eller kunnat varit försäkringsman. Ja. Faktiskt. Men du, kommer du någon gång att ge upp polisyrket, att lämna det, om du kan försörja dig på andra? Jag har funderat faktiskt sista, vad ska vi säga, 2 åren ganska allvarligt om jag ska fortsätta som polis eller inte. Och jag kom in i författarsvängen lite grann här i och med att jag kom ut med en bok förra hösten, en pappabok. Och nu håller jag på att slutföra en bok som kommer ut nästa höst, en spänningsroman. Jag har även nosat då på tv här då, genom polisskolan på Kanal 5. Så att jag har ju fått in en fot i de världarna också lite grann. Och det är klart att skulle jag kunna försörja mig på det där, skrivandet till exempel, så är det ju frågan om jag fortsätter som polis. Okay. Så att man kan säga att just den här vintern är väl egentligen en vändpunkt för mig. Right. Jag står inför ett vägskäl nu. Vad ska jag göra? Har du en bucket list av grejer som du ännu inte har gjort då, som du verkligen vill göra? Några drömmar som stå på Ullevi med Stones inför 50 000 och bara dra ett gitarrsolo. Nej, men alltså bucket list. Nej, jag har aldrig haft någon sån riktigt så här där jag har tänkt att det där skulle jag göra eller inte. Jag hade en dröm att ge ut en bok. Och det får jag ut. Nu har jag gett ut en bok, men jag kommer få ge ut också en riktig bok nu. Så det kommer jag få göra.
Jag gillar ju fotografering. Jag skulle vilja ha en utställning skulle jag göra. Jag skulle ställa ut faktiskt. Vad är det för typ av fotografering? Jag ser mig som någon slags street photographer. Engelskt ut. Alltså. Svartvita gatuvyr i New York. Ja, precis. Jag nämner mig i Stockholm. Nej, men svartvita bilder, du vet. Inte massa ljus och ljussättning. Ingen ateljéfotograf, utan mer fånga människor, uttryck. Men digitalt eller? Digitalt. Ja, precis. Okay. Det håller jag på att utveckla och kommer utveckla mer. Jag ska gå lite utbildningar och... Mm. Så det hade jag gärna ställt ut. Härligt att du är hungrig. Att du, som att den aldrig tar slut. Nej, men det gör det inte. Jag vill alltid gå framåt och göra mer. Apropå hungrig så brukar jag avsluta med, vad är det konstigaste du har ätit? Det konstigaste jag ätit... det är ju någonting från den här Robinsonön jag var på för 15 år sedan. Det var någon konstig frukt vi åt där som jag inte ens vet om den var speciellt nyttig faktiskt. Som smakade äckligt. Ja, okay. Jag vet idag inte vad det var, men det var inuti någon frukt. Ja, det smakade bäskt, surt, äckligt. Du måste gå till botten med vad den frukten heter. Nej, jag vill inte veta. Man vill inte veta hur nära man var döden. Martin, tack för att du kom. Tack snälla. Kul. Tack.